Och nu har du släppt ner. Mm. För att nu blir det en bestrålning. Det var inte en mamma som gick upp på en lästig knallklappa för att sen var det vitlatar rasande Ulf. Den flam hade vassar i henne och så flam på spökhistorier till den här som är Johan. Han bildade det om han. Han hade ögon som hände ner på här och hade blodsaft över sitt hår. Tunne var inne i alla städer och möjligtvis. Han tar gömma sig. Han kommer in alla vättar och skrämmer alla barn. Hade vatten på huvudet. Så aldrig någon kunde se en. Han hade stora krummar. Han får ner i dolvet. Får ner dit. 1000 meter. Och ner i jorden. Han var upp igen. Han pratade in. Där uppe hade mördats till. Mamma hörde klockan. Då spöset nära. Den var på klockan alltså. Mamma låt på sönden. Våra krummor där han ramsade sadan. Nej, jag beläste mig. Sen när hon vaknade. När spöset tog fram. När hon sådde. Tog fram sin klämma. Och smälte mammas hinta. Och sen smälte spöset. När mamma vaknade. Då såg han i vätten tillbaka. Så får han ut och hämta sig. Och nu är det slut. Och slutet heter så. Spötet hette Max Ö.